Skog, ja. Tanken är väl att det ska bli skog här igen. Så jag vet inte fan om kor hade trivs så bra gått i det här jävla stenrapplet. Fan också. Kommer inte runt den där stenen där. Det får vi ta omtag. Så den här också. Det här ska ju inte bli en betesmark, här ska det bli skog igen. Det jävligaste är att jag måste över de här stenarna här. Det är enda vägen in till det här platån. Men vi får ta och bygga någonting här. Eller? Sög som har gått därifrån också. Mm.